Välkomna till ytterligare en ny kvartalsrapport för GVS Global Warning System. Om ni har tittat på rapporten så ser vi att vi har ytterligare ett kvartal med stabil tillväxt. Vi har växt ungefär 34% sedan föregående år, 2017-2018. Och det påvisar, om ni tittar historiskt, en väldigt stabil tillväxt år efter år, kvartal efter kvartal. Och det är naturligtvis så vill vi växa mer och vi kommer växa mera. Det är liksom absolut vår ambition och tro med tanke på de arbeten som pågår i bolaget. Men bara den här 34% i botten är väldigt trevligt att ha och mycket beror helt enkelt på att vi har så pass lojala kunder. Vi levererar så pass bra produkter och tjänster att våra kunder lämnar inte oss. Vi lägger på kund efter kund efter kund. Och det ligger ett antal intressanta bolag liksom då under Q4. Ett av dem är vår gamla kund ERV, alltså europeiska, som är känt mer under i Sverige då, som förlängde sitt avtal ytterligare då, nu ända till 2020, mitten av 2020. Och de har ju varit kund hos oss sedan 2015. Och jag tycker det är roligt att visa att det nu jag pratar, att kund som har följt med oss nu år efter år efter år är ett fantastiskt bevis på hur fin och bra vår tjänst är och hur nöjda kunderna är med det. Så att vi hoppas på att de kommer fortsätta och tror de kommer fortsätta ett antal år framöver här i detta samarbetet. En av de mest intressanta affärerna vi har gjort här nu senaste Q4, det är ju med Falk. Falk är kanske mest känd då kanske i brandbilar eller ambulanser som folk har hört talas om dem. Men de är faktiskt väldigt stora när de kallar medicinsk global assistans. Det vill säga exempelvis om man då blir skadad utomlands och behöver typ av sjuktransporter hem eller hjälp på plats. Så Falk arbetar ju globalt, de är väldigt starka skandinaviska marknader men de är över hela världen. Och vi har gjort ett avtal med dem där vi helt enkelt arbetar med att vi levererar våra plattformar till deras kunder medan då Falk koncentrerar sig på själva assistanssidan som är deras kärnverksamhet. Och det här samarbetet liksom är riktigt bra och riktigt fruktsamt där vi är båda parter fokuserar på vår respektive kärnverksamhet och tillsammans blir vi väldigt starka mot kunderna. Och vad vi gjort nu initialt är att vi tagit över ett antal kunder från Falk nu och lagt in vår plattform och bara det lilla uppstartsaffären är värd cirka 6 miljoner som vi bara signerade över. Och det samarbete vi räknar med efter nu detta så kommer vi växa betydligt och ser många potentiella framtida kunder där vi arbetar tillsammans helt enkelt mot kunderna. Ett annat område som vi har fokuserat väldigt mycket på det är hur vi ska arbeta med våra partners och framförallt vilka partners vi ska arbeta med. Vad vi har ju funnit med tiden här är att det är partners som är väldigt fokuserade på hur processerna ser ut i bolaget, det vill säga hur arbetar man med resesäkerhet inom bolaget. Så här, vilka olika roller är involverade, hur är de här rollerna involverade, vilka underleverantörer är involverade och hur kommunicerar man mellan både underleverantörer och internt i bolaget. Det visar sig att när vi arbetar med de typerna av parterna så blir det mycket mer tydligt varför man behöver vår plattform och hur vår plattform kommer in i företaget. Och där har vi nu nyligen signerat ett bolag som heter Expert Preventive i Nederländerna som gör precis detta. De är specialiserade på just processerna och de behöver någon som kan leverera själva den praktiska implementationen av det, nämligen plattformen. Så det är väldigt spännande och speciellt med att Nederländerna bedömer vi är en väldigt växande marknad och det finns en väldigt stor outforskad potential i den marknaden. Men generellt så är det så att just nu så genomgår GVS en väldigt stor expansion på sälj och marknadsföring. Vi har ju nu fått väldigt kapitalstarka ägare in i bolag, speciellt med Greg Dinesians investering nu som ägare, så närmare 30% av bolaget. Och det är ju så att vi vill strategiskt bolag nu använda vårt försprång på marknaden för att ta marknadsandelar. Så att tanken är att även om vi hela tiden stärker vårt kassaflöde, vi ökar våra intäkter, så har vi sagt att nu använder de pengarna för att ta så mycket marknad vi kan. Och det gör vi nu genom att framförallt expandera sälj och marknadsföring med väldigt fokuserade marknadsaktiviteter och säljaktiviteter.
Så vad som händer här nu framöver är att vi räknar med att ha en mycket intressant tillväxt på just försäljningen med nya spännande kontrakt framöver. Så ni får helt enkelt följa oss både i nyheter och framtida rapporter. Tack och hej!